Nej, men se. Då ses vi igen. Oh! Ah. Två damer, inte bara en utan två. Åh, ni kan lukta på blommorna. Men luktar jag här? Men ni ska få er gåta, men först måste jag då berätta ett minne. Ett av de vackraste minnen jag har. Ja, det kretsar kring en kvinna som heter Julie. Hon satt på en hästrygg. Och inte vilken rygg som helst, utan på karusellen. Nedanför Montmartre snurrade runt, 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 runt. Men nu, ja nu minns jag. Nu ska vi få en gåta.